Hejdå. Steffe drar in en spon på grin när TVC har flyttat vintertornet till Falköping. Team Johansson har utmanat Team Everfors och Runne. Bosse är extra taggad och ska ge Runne på nöten idag. Bo Johansson ska ta revansch. Vi har kommit fram till hål 6. Johanssons är ett upp, men det är lite fördel runt på första hålet. Efter en fin birdie av Bosse och två upp till Bosse och Stefan, så har Runne Everfors tagit tillbaka ett, och det är bara ett efter detta smala hål. Johansson sätter ut den på fairway. Everfors, det var ett viktigt hål. Puttsnack kämpar i motvind. Idag är det ett ganska kallt klimat bland spelarna mot media. Men hål skojar efter 9 hål och spelet är inte så uselt. Nej. Och nu ska vi dricka kaffe. Ja, nu så. Och så, vad tror vi om sista 9? Ja, jag tänker att Andreas börjar se trött ut. Så kan det vara, absolut. Ja, ganska trött. Han borde kanske spela lite mer golf. Så kan det vara. Han har ju börjat satsa på sitt jobb och sin familj och sånt. Och det tar prioritering från hans golf på ett sätt. Nej, jobbar. Som är strämmande. Jobbade över på timmar igår, så att det märks. Tian, en ganska kul, eller mycket kul bana. Ja, helt okej väl. Bosse chippar upp. Bra slag, lite lång. Vi har kommit till hål 13 och matchen fortfarande all square, men Bosse har slag på Fredrik. Jag slog out och Stefans boll är väck. Så ansvar Fredrik. Lite jobbigt läge. Sammanbiten. En lång kalsong nu här i Överfors. Ah, den är ju lite klen, Fredrik! Bosse för par. Han ger en fart. Ja, det är Bosse som börjar. Ett upp till Johanssons efter en koppsnurr. Ja, grinträff av Johansson. Har Everfors 2 ner, 5 kvar. Ja, det är svårt. Måste till under. Och lite bättre puttning. Men, ja, så är det. Men det lever. Vi följer Stefan Johanssons väg mot flaggan också. Oj, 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 den är nära pinnen. Nu är de inte att leka med. Ja, efter ett par båda så är det 2 ner, 4 kvar. Ja, fuskisen Steffe har flyttat ut tikulan nästan ut i skogen för att kunna slå sin dro här också. Denna Steffe. Runne Everfors har fått hugg. 1 ner, 2 kvar.
Ja, nu har det dratt ihop sig. Eberforsrunden tog tillbaka det All Square inför 18. Det är ruskigt spännande. Vem ska vinna dagens tävling? Nu det ska avgöras. Bosse spelar in. 130 uppför. Tagit den bra. Den är precis uppe. Precis uppe. Ja, vi tackar ju Puttnacks tittare som varit med hela vägen. Och även om det tar emot så blev det rättvist. Vi hade väl lite fördelar, men det är helt rättvist och vi ska vara klara att vi kom undan med en poäng. Det blir särskilt nästa söndag på sand om ni är med oss.